Nu så ska det handla om identitet, syskonskap och om det viktiga ordet försoning. Kriminalromanen Broder Jakob, det är Emelie Skepp och det är hennes femte del i serien om åklagaren Jana Berzelius. Emelie Skepp utsågs till årets deckarförfattare 2016, 2017 och 2018, alltså 3 år i rad. Böckerna har sålts i över 1,5 miljon exemplar. Nominerats till Stora ljudbokspriset och blivit en bästsäljare i flera olika länder. Och Emelie ska finnas med oss på länk och hon ska samtala med Anna Sims. Då kör vi igång, eller hur Emelie? Trots att vi inte ser varandra än. Ja, det är jättetråkigt, men vi jobbar febrilt här och försöker förstå vad det är som inte fungerar. Men vi kan ju titta på din bok här i alla fall. Ja. Den har jag fått tag på. Det blev ju, du har ju hunnit komma ut med en ytterligare en sedan Broder Jakob och det är ju den här Nio liv. Precis. Men vi ska ta det lite grann från början. Nu, nej, du är inte där än. Vi pratar på. Emelie, du jobbade ju, har ju inte varit författare så jättelänge. Du jobbade ju tidigare som projektledare inom reklambranschen och hade även lite tankar på journalistik. Men det fanns väl en drivkraft där att berätta och skriva i alla fall har funnits hela tiden. Och det blev böcker till slut. 2013 kom den första. Du har ju berättat tidigare att du ville skriva en hårdkokt kriminalroman med en tuff kvinnlig huvudkaraktär. Och vi har ju sett några tidigare. Vi har ju hackern Lisbeth Salander i Millennium-trilogin och vi har ju Saga Norén i Bron, tv-serien. Men det fanns ju ingen åklagaren Jana Berzelius. Nu finns hon och med ett eget våldskapital, den saknades den karaktären. Så nu finns hon här och om du skulle berätta lite grann om Jana som är huvudkaraktären i dina böcker. Vem är hon? Jo, men precis. När jag bestämde mig för att skriva en bok så ville jag skapa en karaktär som var udda. Och jag visste inte exakt hur udda den här karaktären skulle vara förrän jag läste en artikel om barnsoldater. Och det här var alltså 2012 när jag började skriva på Märkta för livet. Och jag hade ju en vilja att skriva en deckare. Det var aldrig någon tvekan om att skriva en deckare egentligen. Mm. Utan det var mer frågan om vilken karaktär vill jag berätta om. Och som sagt, Jana Berzelius föddes då den här våren 2012. Och jag jobbade fortfarande heltid och hade inte så mycket tid över att skriva. Men jag ägnade varje kväll och varje helg till att få klart Märkta för livet. Och Jana, som du undrade lite över, vem är hon egentligen? Ja, hur hittar du fram till henne, undrar jag. Jo, jag tänkte att jag ville göra det lite svårt för den här karaktären och ville egentligen förklara hennes egenskaper och hennes udda karaktär genom någonting hon hade varit med om. Och det är ju alltså då svaret som ligger i hennes bakgrund. Det är bara det att Jana, hon vaknar upp på ett sjukhus när hon är 9 år. Hon har ingen aning om vem hon egentligen är eller vad hon har varit med om. Och sakta men säkert så kom ju minnesbilder tillbaka till henne och hon försöker genom seriens gång att hantera sitt våldsamma förflutna för att hon har ju en gång varit tränad till att döda och att komma på det som vuxen eller att få den vetskapen om att herregud, vem är jag egentligen? Det är ganska svårt för henne att hantera samtidigt som hon också är en väldigt, väldigt framgångsrik åklagare som gör allt hon kan för att upprätthålla lagarna i samhället. Ja, det var mer eller mindre ett krav från hennes adoptivfar att det skulle vara åklagare skulle hon bli, gå i hans fotspår. Ja, det stämmer. Hon hade inget val där utan det var hennes karriär var utstakad så att säga. Så hon försöker ju då hantera dels lagarna men också hantera sitt våldsamma förflutna där hon inte heller drar sig för att bryta lagarna för att hålla sitt mörka förflutna hemligt. Och det kommer ju verkligen fram i boken innan Nio liv i Broder Jakob. Hennes våldsamma förflutna, hon börjar faktiskt minnas lite mer.
Precis. Hon gör ju det. Och hon vet ju egentligen ingenting. Det blir svårt att backa då när man börjar minnas, antar jag. Ja, exakt. Det blir ju väldigt svårt. Och samtidigt så vill ju hon förstå vem hon är. Och hon är ju såklart nyfiken på vad som har hänt henne. Och det är ju det som driver henne också genom seriens gång. Att ta reda på vem som har gjort henne till den hon är. Mm. Och det får man väl säga, du kanske inte har något våldsamt förflutet, men vägen fram till den här succén som det nu har blivit med den här serien, den har inte varit helt spikrak. Nej. Den första boken som du pratade om i serien, den Märkta för livet, som kom 2013, den fick du kämpa lite för att ge ut. Kan du berätta? Jo, men som sagt, när jag hade skrivit klart det första utkastet på Märkta för livet så gjorde jag som alla andra aspirerande författare gör, att jag letade upp de förlagen som var väldigt framgångsrika inom den genre som jag hade valt, och i mitt fall var det ju deckare. Så jag paketerade manuset i väldigt fina paket och skickade iväg dem och höll ju givetvis tummarna för att de skulle ringa upp mig och säga att det här var det bästa de någonsin har läst. Mm. Men det dröjde ungefär 2 veckor och så kommer ett brev, och normalt sett så kanske det tar lite längre än så innan man får svar från ett förlag. Mm. Men det tog 2 veckor och då var det ett kuvert från Nordstedts där det stod tack men nej tack. Och när jag läste det här brevet så började jag fundera på vad händer om alla förlag säger nej. För jag visste ju innerst inne och efter att ha googlat en hel del att det är ganska svårt att bli utgiven, eller rättare sagt det är väldigt svårt att bli utgiven. Så jag fortsatte i alla fall att vänta på svar från de andra förlagen. Och när det hade gått ungefär ett halvår så hade jag tröttnat på att vänta helt enkelt. Så jag bestämde mig för att satsa allt på att ge ut boken på eget förlag. Mm. Och då gjorde jag, jag tog ju reda på exakt hur det går till att ge ut en bok. Så jag gjorde egentligen alla steg som ett traditionellt bokförlag gör. Jag anlitade en korrekturläsare och jag anlitade en sättare och en grafisk formgivare för att göra ett fint omslag såklart. Och sen så funderade jag lite på hur jag skulle kunna nå ut till mina läsare. För det var ju viktigt för mig att hitta läsarna där ute. Mm. Och för det är ju ganska svårt att få läsarna att hitta min bok så att säga. Det var lättare för mig kanske att hitta läsarna. Så jag funderade mycket på det här med bokens utgivning. Normalt sett så trycker man ju en bok alltså en bok i inbundet exemplar, alltså hård. Och så då tänkte jag så här, men inbundet är ju lite dyrare att trycka och kanske lite dyrare. Alltså jag tänkte att om jag trycker boken direkt i pocket istället så kanske jag har en chans att nå ut till fler läsare. Mm. Då kanske fler har råd att köpa min bok. Och så sagt och gjort så tryckte jag faktiskt boken direkt i pocket. Och jag hade ju under tiden jag hade sökt information på det här med egenutgivningen tagit reda på att det finns något som heter litteraturstöd. Så det betyder att man kan få lite pengar tillbaka på kostnaden för trycket. Förutsatt att man bara trycker en upplaga som understiger 5 000 och inte mer än så. Mm. Så jag bestämde mig för att trycka 4 999. Och jag kan lova er att det är helt otroligt när de här pallarna kommer in. 3 pall med pocket kommer in på våran garageuppfart. Och jag inser att det är så mycket verkligen. Att så många böcker. Och du höll dig på marginalen i alla fall. Ja, verkligen. Vad gjorde du med de här böckerna? Åkte du runt och delade ut dem, eller hur? Nej, det var bara att bära ner dem i källaren faktiskt. Så att det var bara att packa ner dem i källaren och sen ta fram en hel del lådor och börja kontakta återförsäljarna. Och det gjorde jag också. Och det roliga var att det var många som tog in boken, som läste den och som tyckte om den och som valde att sälja den. Så de där pallarna, de tog slut ganska fort, närmare sagt på 1 månad. Så jag fick trycka nya böcker. Och det tog ungefär ett halvår och så hade jag sålt 40 000 pocket från källaren. Hej Emelie, nu ser jag dig också. Jag vet inte. Bra. Ja, äntligen. Bra ljud och äntligen i bild. Välkommen, får vi säga igen då. Ja. Hej. Äntligen. Ja. Vi har kämpat här bakom. Du har kämpat dig upp ur källaren nu i alla fall kan vi säga. Så nu kan vi till och med se dig i bokhyllorna. Jag sitter faktiskt i källaren i Motala just nu. Ja, du sitter. Du når ut i rutan i alla fall. Ja, bra.
För nu är du på stort förlag och säljer miljoner i 30 länder. Vad gjorde dig övertygad om succén från början? Att du inte gav dig där när det var lite motigt i början och den här pallarna med pocketböcker kom? Ja, det som hela tiden fick mig att fortsätta signera runt om i hela Sverige och hitta mina läsare, det var att många läsare köpte boken och läste den och började rekommendera den till andra. Men det var en specifik händelse som gjorde att jag verkligen förstod att jag hade satsat rätt. Och det var det att jag blev kontaktad av en agent under den här tiden som frågade om hon fick representera mig och Jana utomlands. Och jag blev jätteglad för det, givetvis. Och hon tog med sig Jana och den första boken, Märkta för livet, till Frankfurtmässan. Och på den mässan så såldes den till flera andra länder runt om i världen. Och då förstod jag att det var inte bara det att jag var ute och signerade eller satte boken i handen på läsaren, utan det var verkligen berättelsen om Jana som höll. För att de läste ju, de hade ju inte träffat mig, jag hade inte övertygat dem på något sätt, utan de blev övertygade bara på berättelsen. Så då förstod jag att jag ville satsa allt på att skriva vidare om henne. Du måste ju ha haft en övertygelse också innan den första boken trycktes och du gick igenom allt det här besväret, att det är någonting med Jana som kommer att fungera. Jo, men jag trodde ju stenhårt på berättelsen om henne och jag var övertygad om att läsarna förmodligen också skulle tycka om henne. Men det är klart att det var tankar som får igenom huvudet, att det kanske inte är så att det funkar. Men jag valde ju ändå att satsa allt på att sprida berättelsen. Och som sagt, övertygelsen om Jana, det är klart att det var den som drev mig till att signera och fortsätta skriva. Och det gör det ju fortfarande, såklart. Mm. Du sa ju här i början att du var helt övertygad om att det skulle bli deckare du skulle skriva. Vad var det som lockade dig med genren? Jag har alltid gillat deckare och jag har snott många deckare från min mammas nattduksbord. Så att det rådde aldrig någon tvekan om att det skulle vara just kriminalroman jag ville skriva om. Med tanke på flera succéer i genren så kan man anta att vi är särskilt bra på kriminalromaner i Sverige. Det är många som har gått väldigt bra. De läses av både Polar och Nobelpristagare, och då tänker jag ju på Patti Smith och Louise Glick, den senaste i litteratur, som slukar Henning Mankells böcker om Wallander. Och så vidare. Kan det vara så att vi är bra på det här? Men vi är bra på det, och det får jag ju höra när jag är utomlands på olika mässor och så vidare. Så att vi får hela tiden bekräftat att vi i Sverige är duktiga på att berätta, och särskilt berätta deckare. Mm. Och många frågar ju, vad är det ni gör här uppe? Ja, berätta nu, vad är det ni gör? Varför är vi så duktiga på att skapa spänning? Och det finns ju många olika svar på den frågan, givetvis. Ja, har du några svar? Nej, men förutom att vi har en lång tradition av berättande, så tror jag också att eftersom vi är så duktiga här, så driver upp en ganska stor konkurrens och driver också fram väldigt bra berättelser. Det tror jag är två starka faktorer. Och sen är vi duktiga på att väva in också vardagsliv i våra deckare, och vi har en fantastisk miljö här uppe i Sverige som man kan väva in och göra riktigt spännande och starka historier. Ja, det kan nog verka ganska exotiskt, kan jag tänka mig, för många med den miljön och den långa berättartraditionen. Och att vi har ju inte bara det svenska popundret då, utan vi har ju även det svenska deckarundret. Att vi verkar vara bra på det, och det tas emot bra på stora mässor ute i Europa och världen också. Men nu går vi... Verkligen. Ursäkta, nu avbröt jag dig. Nej, det stämmer verkligen. Nu är i alla fall den sjätte boken i serien här. Den kom ju bara här nu i början på november. Nio liv. När jag läste boken innan då, Broder Jakob, så både anade och hoppades jag på en fortsättning. Det här tar ju upp ett väldigt aktuellt ämne om gängkriminalitet och dess tystnadskultur. Och de krafter då som tar över när det finns något att skydda till varje pris. Varför blev det här ämnet?
Jag slutade ju som sagt Broder Jakob på ett sätt som gjorde att jag ville att Nio liv skulle ta vid direkt där den boken slutade. Och det var en stor utmaning i sig att binda ihop de här två böckerna. Mm. Men jag ville att det skulle kretsa kring Jana och det hon hade ställt till mig, Broder Jakob helt enkelt. Ja. Så för att få ihop de historierna så valde jag att binda ihop det med att en film sprids på YouTube och som visar en man då som sitter med en sprängladdning om kroppen. Och polisen gör ju allt för att försöka rädda hans liv, men de kommer fram för sent. Och den här mannen tillhör ett kriminellt gäng som också tre andra killar gjorde som dödades i Broder Jakob. Så på så sätt valde jag att binda ihop berättelserna. Och jag visste faktiskt från början att jag ville skriva om gängkriminalitet, men jag hade ju ingen aning om att ämnet skulle bli mer och mer aktuellt ju längre jag skrev på boken. Och jag har ju själv en 12-årig son och jag tycker att det var väldigt viktigt att ta upp det här ämnet. Det är klart att det finns farhågor hos mig att vad händer om han skulle dras med i ett kriminellt gäng och så vidare, eller bli nyttjad så som Ibrahim blir nu i Nio liv. Mm. Vi ska ju inte avslöja för mycket, men det märks att det ligger mycket research bakom dina böcker. Det är ju mycket ingående om polisarbete och så vidare. Hur mycket tid lägger du ner på den biten? Jag lägger ner ofantligt mycket tid på research, och det är ett ständigt pågående arbete under tiden jag skriver. Och det handlar ju inte bara om att försöka beskriva exakt hur en byggnad ser ut eller hur långt det är från A till B, utan det gäller ju verkligen att förstå också polisarbetet och förstå de olika yrkena som jag beskriver i mina böcker. Så det är väldigt många timmar som jag lägger ner på det, och jag har ju också valt att skriva om Norrköping och använda mig av stan så som den ser ut och beskriva den på så riktigt sätt som möjligt, vilket också kräver väldigt mycket research. Jag kommer in på Norrköping snart, faktiskt. Utan jag tänkte mer research med polisarbete och hur åklagare jobbar, och alla de här karaktärerna du tar in måste du ändå få en förståelse för. Har du fått hjälp av någon? Ja, jag får ovärderlig hjälp av väldigt många som vill och är villiga att berätta exakt hur deras yrken ser ut och hjälpa till på alla olika sätt. Det är som att de verkligen vill hjälpa till så att det ska bli så riktigt som möjligt. Och jag är så tacksam över den hjälpen jag får. Bland annat så har jag två väldigt nära vänner som den ena jobbar inom polisen, den andra har gjort. Men de hjälper till och läser och rättar och så vidare. Och det handlar ju, precis som du sa, att försöka få en förståelse för hur det fungerar i samhället på olika plan och så vidare. Och just det här med gängkriminalitet var extra tufft att göra research om, för att det är ju ändå så att det är väldigt många barn som är utsatta i samhället, och att läsa om 10-åriga pojkar som får springa ärenden och så vidare, det är tragiskt, och det är klart att det känns inom en hela tiden. Och sen, för det är ju så att barn och kriminalitet ska inte höra ihop, och barn och vapen ska inte heller höra ihop, och barn och narkotika ska inte heller höra ihop, men det gör det. Och samtidigt som jag läser om de här historierna så ska jag fundera på hur kan jag skapa underhållning av det här. Och jag tycker det är ibland en ganska jobbig balansgång. Ja, det reflekterar jag också över, att det måste vara hitta balansen där mellan att skriva om det här jobbiga och samtidigt förhålla sig till det på ett så sant sätt som möjligt. För verkligheten är ju inte alltid rosenröd, skimrande. Nej, absolut inte. Och det är också, som jag sa tidigare, eller som vi pratade om tidigare, en tystnadskultur här. Och det är ganska svårt kanske att få information från den här gruppen om man vill göra den så rättvis som möjligt. Ja, det är väldigt svårt. Och det är ju också en stor utmaning, särskilt för polisen då. Men, ja. Det har vi sett många exempel på i media om den här tystnadskulturen. Ja. Tyvärr så är den väldigt utbredd. Mm. Jag hade ju faktiskt den här reportageboken Familjen av journalisten Johanna Bäckström Lärneby om familjen Al-Azim i Göteborg i sommarläsningshögen. Den ligger ju nära fiktionen faktiskt i en deckare, för man tror ju nästan inte att det är sant. Så hur nära verkligheten går du då, förutom temat? Ja, men det är klart att man hämtar inspiration från verkligheten, men som sagt, det gäller ju att göra min tolkning av det, och
Och i mitt fall så valde jag att berätta den här berättelsen utifrån Ibrahims perspektiv. Och han är ju 14 år och dras ofrivilligt med ett kriminellt gäng som han vet att inte har varit så snälla mot hans storbror heller. Och det är också en tuff utmaning för honom. Han vill ju inte alls vara med, men han har inget val. Nej. Ja, rafflande. Du har ju även flera karaktärer som återkommer och som tillför ytterligare dimensioner förutom Jana och hennes komplexa person. Mer eller mindre framträdande roller har de ju, men vi har ju nemesisen här, Danilo Peña. Vi har poliserna, Mia, Ola, Henrik och Per, Gunnar, om jag inte har glömt någon här nu. Och nu kliver ju även en ny utredare, Patrik Viking, in i handlingen för att lösa fallet. Vad får han för roll? Han får en väldigt stor roll i den här boken. Mm. Och det var en utmaning inte bara att presentera honom som ny karaktär utan också att försöka styra upp de andra karaktärerna. Ja. För de befinner sig på olika platser just nu med olika agendor och mot vad det har varit tidigare. Ja. Men jag ville presentera en ny karaktär och Patrik Viking går ju alltså in som en vikarie för Henrik Levin då, som är kriminalkommissarie och som för tillfället är pappaledig. Hans fru Emma råkade ut för en väldigt stor traumatisk upplevelse i Broder Jakob. Ja, hon gjorde ju det. Ja, och han är alltså hemma och pappaledig men har fått en egen agenda som han försöker driva. Jag kan inte säga för mycket nu. Nej, men han bedriver en slags privatspaning kan jag säga. Ja, för han lovade ju verkligen i Broder Jakob att nu skulle han inte ta något i er fall utan hålla sig hemma. Lyckas han med detta? Det kan vi avslöja i alla fall. Han lyckas inte så bra. Nej. Så. det kan man nästan misstänka. Ja. Och Patrik Viking då? Vilken plats tar han som sagt? En stor roll får han. Ja, det får han. Och han får ju en plats vid sidan om Mia Bolander. Och hon har ju lagt ner precis alla tankar på att hitta den rätte. Men den här Patrik Viking, han tar ju en viss plats i hennes hjärta. Och kanske också därför att hon inte behöver anstränga sig den här gången för att hitta någon. Utan han bara dyker upp i hennes sida. Hon är precis som hon är och han gillar henne just därför. Mm. Vi ska gå tillbaka till Norrköping som var inne på lite grann för jag tar en liten värmländsk anknytning för författaren Göran Tunström från Sunne. Han har ju sagt att han har begåvats med en ort och ett språk som mytologiserar den. Och du, Emily, har ju satt Norrköping på kartan med ett språk som kriminaliserar den får man väl säga då. Hur viktigt är det här att ha en välkänd plats att förlägga händelsen i? Vi ska väl säga att du bor i Motala men du har ju bott i Norrköping under en period. Så hur viktigt är det att ha en sån välkänd plats? Jag och min man, vi bodde ju nästan 15 år i Norrköping och när jag började skriva mig för livet så var ju valet av plats ganska självklart. Och jag fick ju också rådet att hålla mig till en plats som man väl känner till. Och för mig var det då Norrköping. Och jag hade nära till research eftersom vi bodde där. Och jag kunde mycket om stan. Så det var väldigt lätt val. Att använda sig av att använda sig av just Norrköping är ju såklart en fantastisk möjlighet. För att Norrköping är en bra deckarstad. Och det finns fina områden, det finns fulare områden, det finns möjligheter, motsättningar och så vidare. Men att det har ju väl visat sig vara väldigt bra att ha just Norrköping eftersom att Norrköping har ju blivit också föremål för en deckarvandring som vi har haft hela sommaren. Och de här deckarvandringarna som vi startade igång där man kan gå i Janas fotspår har ju hållit på nu i 2 år. Och vandringarna var en av de evenemang som inte ställdes in nu i sommar på grund av corona, utan de har hållit på och vi har vandrat och vandrat. Så att det har varit jätteroligt att kunna få lyfta Norrköping, inte bara här hemma utan också utomlands såklart. Är det du som går med då på vandringarna och berättar?
Nej, vi har professionella guider från Norrköpings kommun som vandrar. Men jag och min man har gjort några gästspel i sommar och gått med grupperna. Trevligt. Då kanske man kan anta att ja, det här det har kan, varit... det här kan få fortsätta också även i den här tiden. Jo, men absolut. Och det har varit ett jättehärligt sätt att kunna träffa läsarna eftersom att alla signeringar och alla mässor och alla evenemang har varit inställda som de flesta vet. Och att kunna vandra runt och möta alla läsare som kommer från hela Sverige har ju varit väldigt, väldigt roligt. Bra tips till andra som inte kan möta sina läsare. Starta en vandring om man nu har en stad, om man nu har förlagt sin handling i en viss stad och återkommer dit hela tiden. Jag antar att även det blir en fortsättning efter Nioliv med Jana Berzelius. Har du påbörjat någonting redan? Ja, jag brukar faktiskt ta en paus efter att jag har släppt en bok. Man är lite utmattad efter att ha suttit timmar med redigering. Men nej, jag, den här gången så är jag väldigt ivrig på att börja skriva och håller just nu på att plotta ut de stora händelserna i den nya boken som ska ta vid efter Nio liv. Vet du hur många böcker det kommer att bli om Jana? Nej, jag vet faktiskt inte det. Däremot vet jag hur jag ska släppa hennes hand, men hur många böcker exakt det kommer bli innan jag gör det, det kan jag faktiskt inte svara på. Men jag har många berättelser jag vill skriva om henne, så jag hoppas att läsarna vill veta mer om hennes nya utmaningar. Så du håller henne i handen ett tag till och så får vi se vart hon är på väg någonstans. Det här känns ju också som en sån här serie som skulle kunna bli en utmärkt tv-serie. Är det någonting du har funderat på? Absolut, och processen med att omvandla böckerna till serie eller film, den är på gång faktiskt. Den är på gång. Nu försvann du lite där, men ljudet... Ja. Hör du mig? Ja, nu hör jag dig igen. Ja, vad bra. Ja. Men den här boken finns i alla fall ute nu. Ja, den är ute nu. Och jag är mitt uppe i lanseringen av den. Och hur går den till nu när du inte kan åka runt och signera och prata med dina köpare? Ja, men det har varit en annorlunda lansering, men det är ju för så många andra. Och jag har ju försökt möta läsarna på olika sätt via social media istället. Men signering har jag alltid älskat att göra och jag har ju... åkt runt i butikerna och signerat upp böcker på lagret som jag sen har köpt ut i butikerna. Så att de som har fått böckerna signerade genom alla år även kan försöka norpa sitt eget ex. Mm. Finns det fler karaktärer där inne efter Jana? Nu känns det ju ändå som att hon kommer att pågå ett tag. Men jag tänker när man sitter och håller på och letar research och karaktärer som ska plockas fram till Jana. Finns det även helt andra typer av... böcker som ligger och lurar? Jo, men absolut, det gör det verkligen. Och jag samlar dagligen på med nya berättelser, tänkte jag säga. Men det dyker ju upp nya karaktärer i huvudet, precis som du sa. Och jag samlar allting. Men just nu är ju, även om jag har många bra bokidéer som jag skulle vilja hugga tag i, så är det ju fullt fokus på Jana ett bra tag till framöver. Mm. Då vet vi att vi kommer att få slå följa med henne. Jag tänkte vi var inne på Norrköping där också och att hitta en plats. Att det fanns många komponenter i en stad som kan passa in i olika teman. Hur ser det ut där med till exempel gängkriminalitet och olika områden på det sättet? Jo, men det är så, återigen så använder man olika områden beroende på vilken typ av historia jag vill skriva om i Norrköping. Och just i den här boken så blev det ett nedslag i Hageby som under några år har varit ganska stökigt men som har blivit mycket bättre givetvis. Men det handlar ju om att lyfta Norrköping i de olika delarna och försöka väva in Norrköping i berättelsen på bästa sätt. Och för mig är ju Norrköping en av de absolut viktigaste karaktärerna i mina böcker. Mm, det är så. Då, Emily, får jag tacka dig så jättemycket för det här samtalet.
Tack snälla, det var så roligt att jag fick vara med.